Konstitutionsutskottet håller sina artiga direkt sända utfrågningar i riksdagens Skandiasal. Maria Ågren frågades ut under mer än en och en halv timme. Bland annat om hur hon informerat näringsdepartementets statssekreterare om det allvarliga läge som Säpo slagit larm om. För att försäkra mig om, eller ändå ge, vara transparent även mot statssekreteraren, så nämnde jag för honom utan att lägga över informationen på honom. Och överlät därmed till honom att ta initiativ till en vidare fråga. Vad var det mest intressanta idag? Det mest uppseendeväckande tycker jag var Maria Ågrens beskrivning av hur hon vid flera tillfällen informerade näringsdepartementet om att det förekom allvarliga säkerhetsproblem i myndigheten. Hon nämnde det personligen vid flera tillfällen för statssekreterare Bromander. Hon fick väldigt lite respons. Och det mest intressanta har varit att få veta att regeringen faktiskt har förhållit sig väldigt passiv och inte agerat när man har fått veta av generaldirektören direkt att här har man brutit, hon har brutit lagen, rikets säkerhet potentiellt är hotad och ändå så gör man ingenting. KU-granskningen gäller bland annat hur regeringen agerat på uppgifterna om att IT-driften utomlands blivit ett säkerhetshot. Fick du något kvitto på att han sa att jag har lyssnat på mina tjänstemän? Det kan man ju utgå från att en statssekreterare gör, men fanns det någonting i samtalet som gjorde att du har skäl att tro att Bromander faktiskt blev informerad? Nej, jag fick inget sånt kvitto. Det har varit ganska mycket informella kontakter och inte nedskrivet, så att det är ju en svårighet när man har kontakter på det sättet. Möten tycks bara delvis ha dokumenterats. Det börjar klarna en bild att vi har en myndighet som inte haft säkerhetsfrågorna i fokus. Man har inte varit medveten om känsligheten i de uppgifter man har varit satt att hantera.